Studentbörsen ska man ställa om klockan. Och då tänkte pappa att han kanske kunde få lite sovmorgon. Men då kom pappa på att så blir det ju inte alls. För du brukar ju vakna 5:30 och skrika hysteriskt. Men nu kommer du vakna 4:30 istället, lilla plotten. Så först förstör du mammas och pappas sexliv. Och sen förstör du pappas innebandyträning. Och nu förstör du pappas vintertid. Och det kräckis du på pappas kavaj. Men det lurar pappa dig, för det här var den billiga kavajen.